där Sverige i helgult mot Spanien i rött och mörk. Somoza som tar hand om frisparken med sin vänsterfot och då får Musevic känna på bollen. Det finns Nildén, Juventus-spelaren, slår på djupet för Blomqvist. Och då är det Lehaga Carmona emot sig. Kaneryd utmanar, tar sig också förbi. Passningen rakt på Ivan Andres. Rolfö istället då. Rolfö med lyftningen, men där är också Rodriguez. Och Sverige fortsatt med ett bra återerövringsspel. Man ser till att alltid, man är snabb på att vinna igen bollen och håller Spanien felvända. Som gör också att få komma rätt vända. Nildén som vänsterfot in, något skruvad variant. Eriksson är där. Och ytterligare svensk hörna. Tacksamma för chansen. Bättre alternativ för Athena. Hernandez. Lyftningen in i straffområdet. Barredondo sist på den där bollen. Rolfö. Det är de bra när de spelar vidare för Aslani. Då fylls det på med Blomqvist till exempel. Aslani hittar in för Blomqvist och då är det 1-0 Sverige. Rebecca Blomqvist öppnar målskyttet. Fjärde landslagsmålet i karriären för Rebecca Blomqvist i sin 16:e landskamp. Vilket vackert svenskt mål, också signifikativt för det svenska spelet. Det är med snabba omställningar när man vinner bollen. Kunna hitta rakt genom lagdelar. Hitta in på Rolfö på bra yta. Amen. Bra löpning av Aslani också. Och ett iskallt avslut. Kan man njuta av här. Uppspelet, bra touch också. Veta och släppa i rätt läge. Så det är timing också. Aslani tidigt i rörelse. Och att hon har tittat upp och vet att Blomqvist kommer. Ulfsburg-spelaren Rebecca Blomqvist som gjorde två mål i VM-kvalet när Sverige säkrade den där platsen till nästa sommars stora huvudmål, höjdpunkt. VM i Australien och Nya Zeeland gör en mål även i träningslandskampen mot Spanien. Ja, och svårt att försvara. Formosa med lång boll för Athena. Båda de här nationerna klev in i sommarens EU-turnering som något favorittippade. Vi ser det där spanska anfallet först, men tog stopp mot England för båda gängen. I kvartsfinal för Spanien, i semifinal för Sverige och England som sen gick och vann hela turneringen. Här Olga Carmona som gjorde sin enda match från start i den turneringen mot just England. Kommer fram med hörna för Spanien. Sverige signalerar för offside. Spelet fortgår och sen Brandt får kliva ut och försvara sig i det läget mot Athena. Och det där blir ett vasst avslut från Alvarendondo, även om det smiter en bit utanför stolpen nere hos Musevic. Där behöver Ilestedt ännu mer upp i ryggen. Hon är ju felvänd. Det gäller hobbehållarna där. Får inte släppa en meter. Andersson fyller på bra i anfallet. Ester González en mot en mot Linda Sembrant. Hon blir väldigt ensam där, Ester, så småningom. Rendondo fyller på. Ja,
Jesper González som satte Spanien i ledning i kvartsfinalen mot England innan England kunde vända och vinna där sent. Rolfö med sig Blomqvist igen, även Aslani fyller på. Fridolina Rolfö, lyftning över Rebecca Blomqvist. Kaneryd, Bennison som ett kortpassningsalternativ, eller att gå via Rubensson istället. Elin Rubensson, och där står ju Aslani. Ja, vilket läge är Aslani på där, som han inte riktigt beredd på. Och det är klart, det är Rubensson som tar ett skott. Men som Aslani helt plötsligt på. Rubensson. Där sitter nya roll för Rytting Kaneryd. Blomqvist visar att hon vill ha bollen framför sig. Så Nåsa får ganska enkel väg fram. Inlägget siktas mot den bortre stolpen där Redondo. Och den där är inte långt ifrån en kvittering för Spanien. Och det är igen Alba Redondo, Levante-spelaren. Hade ju målchans tidigare, här kommer ytterligare en för henne. Carmona med ytterligare ett inlägg. Det blir faktiskt mer ett avslut från Olga. Rolfö. Fridolina Rolfö som fick utstå en del kritik under EM-turneringen gick in med förväntandes. Rolfö. Rytting Kaneryd. Rytting Kaneryd. Ja, det är inget dumt försök. Är väldigt involverad första 40 minuterna. Johanna Rytting står redo att slå den spanska frisparken. Och där är det. Spansk spelare igen som kommer att ta hand om den där frisparken. Inte Misa Rodriguez, men en bit över. Mycket mer i den här första halvleken när det kommer signalen för första 45 och lite till färdigspelare, och det är Rebecca Blomqvist som lämnar planen som enda målskytt efter första halvlek. Och det är det svenska anfallet som man tar med sig. Eller det är då inte tillgängliga för truppen för det, även om då Poteas till exempel har ställt sig bakom bojkotten. Så att det är ju ytterligare tre stjärnspelare som... Någon annars kommer hoppa in och fick göra mål också i senaste inhoppet. Castillo med inlägget, och det där är vackert, och det är en stolpe. För... här, läget för Spanien. Stolpträffen. Jag kan tycka Magdalena Eriksson blir lite för... flytta lite. Än en gång fylls det på med spelare i straffområdet. Athena söker efter skottläget, hittar det, och Musevic får... agera i det svenska målet. Och där är Gillestedt högst upp igen. Rolfö! Sätt utanför från Fridolina Rolfö när hon nyper till direkt. Ja, vilket läge. Ilestedt är ju... hon är ju så stark i huvudspelet. Och även om hon inte vinner, är inne i duellerna hela tiden. Men gör att Rolfö får ett bra läge. Den ska hon ju få på mål. Rolfö Vilda, förbundskaptenen, huserade ju där innan han tog över av landslaget och vann guldmedaljer på båda de nivåerna. Athena de Castillo kan utmana. Gör det mot Rytting Kaneryd. Athena tar sig förbi. Nu
när hon kommer i den där farten behöver ju Rytting Kaneryd och Ilestedt samarbeta. Om Kaneryd styr åt ett håll och Ilestedt kan gå i nästa läge. Här behöver Ilestedt vara närmare så att man inte blir bortgjord. Nu är det nära igen för Spanien. Redondo igen har ju haft en nick i stolpen och flera andra vassa målchanser. Nu håller de sig framme än en gång. Musovic igen. Ester, där spelar de fint. Poros inhoppar den och så studsar den där för Ester som vi får möjligheten. Och en vass räddning från Musovic som kommer ut med benparaden. Ja, men Musovic har stått för viktiga räddningar nu och hållit kvar Sverige. Somoza tar skottet utifrån, men... Andersson med hörnan. Och den tar ju ovansidan av ribban den där. Nya spansk spelare. Somoza sätter den där passningen för Ester. Athena, förlåt, Athena De Castillo igen från den där positionen. Så Garves till exempel, mittbacken finns där inne. Också hon som går upp i luften. René Guerrero, då kommer kvitteringen. Ja, den har legat i luften. Och här kommer det från Marta Cardona. Tredje landslagsmålet i sin 22:a landskamp. Atletico Madrid-spelaren inhoppande Marta Cardona. Ja, till slut kan Sverige inte stå emot längre. Nej, hon har skapat bra på både fasta situationer och inspel här också. Jag menar, man lite bolltittande och flyttar över för långt. Tre svenska spelare upp i samma duell där man kanske vill att... Magdalena Eriksson.